Vega, det var inte igår jag var honom. Men jag tycker att det var honom, men det var inte igår. Jag vet inte vad jag ska vara. Jag är så sugen på alla samtidigt, utom Fejlan och ett fight. Jag är så sugen på alla, nästan. Vad fan som har varit? I don't know, Ola. Men jag kör den ändå. Ska du prova som kaffe sen? Åh, sjukt att vi tar ingenting hemma. Det är glass. Gott, men inte till frukost. Nu är jag här! Nu då! Ja, alltså, det finns en grej i det här spelet, en teknik som jag har jättesvårt för, som jag måste lära mig. Därav var för att jag missade den här, varför jag så supern kom ut för att jag tröck den. Det var ingen execution error, men jag gjorde det på fel sätt. Du kan ju sätta upp, om du sätter upp en attack som du vet var ganska långt, så kan du bara buffra super direkt efter, vilket jag gjorde nu. Men jag tänkte inte på avståndet. Om jag står, om du inte gör det, så ska jag visa. Här, vänta. Där, du ser här, om du kan där avståndet, jag kan inte träffa dig. Går jag fram en millimeter så träffar jag dig. Men om jag står här och får en träff, om jag buffrar supern hela tiden på den här, då kan jag bara få en counter, vilket gör att jag kommer alltid få en supern. För det jag gjorde, men jag stod för nära, hänger du med? Och då kommer du blott och då blir samma effekt. Ja. Så det är en grej jag tänkte på, men det, jag vet inte hur bra som det är. Känn dig av sig. Ja, då kör vi. Iskall.
Nej, men det var inte... Oh my god, det var inte en ord i Ola. Nej, och så fick jag chansen att sluta det här. Ska det gå ut om det? Ja, det är inte så mycket skillnad, men... Ja, det spelar ingen roll. Jag kan inte... Utan X-mätare så vinner jag. Jag måste X och göra... Jag har ju min... Vet du den? Spinning knuckle är enda som jag kan göra. X-spinning knuckle i alla fall. För att det inte blir chippad. Men det roliga var att jag baitade ju för att få en counter hit på Crouching Fears. Och vad får jag efter då? Rocket kick! Nej, jag gjorde en shuriken, men jag gick ju fram först. Så det var förmodligen så som att jag var en fram-ner-input. Vilket är lite störande. Men man får helt enkelt släppa, bli ta och sen göra det. Det är en vanlig input. Enkelt. Thank you.
skojar med mig. Du gör hon bra med mig. Hydrogen Super Wolf Dancer. Yeah.
igen. Hade dött liksom. Ding world. What does it stand? You who knows and understand. There's some host with people saying a host. Alltså jag kan inte... Jag vill ju backa. Det är därför jag gick. Då är jag på bakom. Men det går inte. Halva screenen så är det fast. I den här blockskan. Thank you.
Ja, men kör du då. Vi kör en liten mini-piece. Så kommer jag tillbaka snart.